Nästa talare är utbildningsledare på Game Assembly i Malmö, en av landets spelutbildningar, en KY-utbildning i spelproduktion. Jag skulle vilja att ni ger en mycket varm applåd till Ann-Sofie Sydow. IH Orvar. IH är det ju. Hej, jag heter Ann-Sofie Sydow. Och jag är här för att prata utifrån mitt perspektiv när det gäller om att bevara spel. Men innan det så vill jag bara säga, den här bilden, jag har glömt skriva vem som har gjort den, och det är ju dumt. Det är en av mina studenter som heter Martin Karlsson som är character artist. Jag viker in den lite mer. Jag viker in den lite till. Tack så mycket, Orvar. Han jobbar nu som character artist på Massive Entertainment, Ubisoft Studio i Malmö. Den här pinnen ska jag ha. Men först tänkte jag att bara så att ni vet min bakgrund och varför antagligen jag står här. Jag är inte bara utbildningsledare, jag är också en person som har rest mycket mellan teori och praktik. Finkultur, populärkultur och näringsliv, akademi. Min bakgrund är 6 års konstskola. Jag har master som media som var en KY-utbildning. Jag jobbar på en YH-utbildning. De bytte namn. Jag var på Interactive Institute i 6 år. Jag jobbade med lärande, interaktivitet, design och konst. Och sen så har jag jobbat som utbildningssamordnare på dataspelsbranschen. Där jag har träffat väldigt många människor som vill utbilda sig till spelutvecklare. Och skolor som vill utbilda i spelutveckling. Och nu jobbar jag mera på en YH-utbildning då som heter The Game Assembly i Malmö. Där våra studenter lär sig att programmera, 3D-grafik, level design och en del blir technical artists. Men så att ni vet att det här blir min tolkning på hur jag vill prata om att bevara spel. Och mina 30 minuter då, som jag trodde att det var, men det hoppas jag att det bara är för att jag har tajmat det här. Jag gillar struktur. Jag kommer ge lite fakta så ni har en ingångspunkt på det här med spelutbildningar och hur de är upplagda. Jag kommer prata lite om grundskolan, jag kommer prata lite om gymnasiet, jag kommer prata lite om högskola, yrkeshögskola och lite om forskning. Och jag vet att det sitter många forskare här så jag kommer att försöka inte trampa i klaveret. Och sen så kommer min lilla önskan i slutet. För jag tänkte mig att det blir bra. Och jag kommer inte att prata om spel som pedagogiskt verktyg i skolan. Jag kommer inte att prata om gamification. Och jag sätter det med en citationstecken för att jag vet inte riktigt vad det är. Och jag har mycket att säga därtill, men jag gör inte det. Spel är ju då, som vi har talat om innan, och vi har 2 fantastiska föreläsningar innan. Det är en av de mest använda underhållningsmedierna vi har i vår värld. Och de här siffrorna har jag tagit från Medierådets rapport. Och det är 87% av våra 9-12-åringar och så vidare. Och sen så den sista siffran där tog jag från dataspelsbranschen och dataspelsbranschens rapporter. Så om ni vill ha mer av de siffrorna så finns de på hemsidan. Men här är då den faktan. Vi spelar spel och vi är väldigt många i Sverige som spelar spel. Och kopplar man då det till det som Jakob sa från Danmark eller som Andreas från Tyskland här pratade om. Vikten av att bevara dem så kan man också se att det är inte en liten kulturhändelse som sker utan det händer överallt. Vi har ju PewDiePie. Hur många har lyssnat på PewDiePie här? Ja, gör det. Alltså, det är ju fantastiskt. Alltså, jag umgås med honom varje dag. Jag är dödsirriterad på hans röst. Men jag är 47. Så att jag bara, ja. Jag umgås inte med honom privat. Det skulle ju vara jättejobbigt. Jag umgås med YouTube. Och jag har barn i den åldern som verkligen är fokuserade på PewDiePie. Och tycker att han är Guds gåva till deras liv just nu. Och tittar man då på, och för att kunna prata om spelutbildningar så måste man också veta hur ser det egentligen ut när man gör spel. Och då gör jag en snabb genomgång. Vilka yrkeskategorier finns igenom? För att vi reser här, jag pratar om spel som underhållning. Men vi fastnar ofta i en
fälla kanske till och med, att prata om IT. Och det är inte alltid, det är också IT. Men det är, men jag pratar om det utifrån ett underhållningsperspektiv. Men för att göra spel så behöver man en producent, en game designer, programmerare, grafiker, level designers och många, många, många fler. Och för att ni ska kolla lite på procenttalen, och nu har jag estimerat här, så är det någon som säger emot mig så får... Men det är på ett ungefär. Det är programmerare 36% och grafiker 34%, så att jag på ett ungefär. Och sen de andra är resten. Så där i ligger vår folla i att vi hamnar i IT-träsket. Oj, det var inte meningen. Vi är ju underhållning. Jag har ingenting emot IT. Det är inte så. Men det kan lätt bli väldigt mycket teknikprat. Och då tänkte jag, ja, men då kör jag grundskolan. Grundskolan, det är från 1-9 här i Sverige. Det finns inget ämne som heter spelutveckling. Det finns ingen game design-utbildning. Utan vi och Skolverket har kommit fram till att vi ska utbilda i nya plattformar så att unga barn och ungdomar kan söka information, kunskap, kan uttrycka sig. De kan kommunicera och skapa med de här nya plattformarna. Sen så hur det ska se ut, det är ju upp till var skola. Det är ju många som har paddor, det är många PC eller ja, olika plattformar helt enkelt att jobba på. Och nu utgår jag helt enkelt från IT, för här börjar resan i skolan och vi pratar om IT. Det är oftast det handlar om på grundskolan. Det är inte så mycket bild eller grafik eller uttryck, utan det handlar väldigt mycket om programmering. Och det här är opinionen just nu. Ska vi ha mer programmering i grundskolan eller ska vi inte? Det är de två olika. Vi har en väldigt stark. Vi har till och med en kommission utsatt som heter Digitaliseringskommissionen, tror jag den heter. Som vill att vi ska införa mer ämnet programmering ska in i skolan. Och jag vet att jag är ute och cyklar nu, men vänta så kommer jag knyta ihop påsen sen. Sen så finns det de som inte vill ha det, som säger att vi måste förlita oss på den kreativitet vi har och faktiskt skapa någonting. Och sen så det hur vi når dit, det får vi lista ut på vägen. Men det är grundskolan. Så kom upp i gymnasiet och då börjar vi komma upp till, då börjar vi kunna välja skola och många privat skolor. Och det här är en förbannad djungel. Och jag avundas inte en enda ungdom som ska söka sig till spelutveckling. För det finns teknikprogrammet, el- och energiprogrammet, estetiska programmet. Vi har med majoritet el- och teknik och det handlar om informations- och medieteknik och dator och kommunikation. Och sen finns det estetik och media. I bara Stockholms län så finns det den här enorm mängd av val på privata gymnasier och kommunala gymnasier. Och jag tog bara Skåne och Stockholm som ett exempel så att ni ska se på den här djungeln och vem det är. Och jag kommer att knyta ihop det här, så det är lugnt. För vad är det den här djungeln? Vad är då spelutbildning? Jo, det är programmering, speldesign, programvara och spelgrafik. Och det drivs av eldsjälar som det ser ut nu. Vad är våra referenser runt omkring våra ungdomar? Vad lär vi våra ungdomar idag? Vad är grundskolan och gymnasiet? Och jag älskar eldsjälar. Jag är kanske en av dem. Med det jag gör. Men hur länge orkar de och vad har de för referenser? Och vem lär de upp? De behöver ju definitivt hjälp. För ofta är det, och nu generaliserar jag grovt, oftast är det män som har spelat på Commodore 64 och så går det framåt. Och så tappar vi en 50% av de människorna. Så vi behöver referensbibliotek på spel och vi vet inte ens hur vi ska notera spel i våra rapporter som våra ungdomar skriver på gymnasiet. De vet inte hur de ska förhålla sig till det, vad ska de skriva om. Vi behöver hjälp. Och det är jättebra att vi har det här samtalet idag, tycker jag. Ja, vem utbildar utbildarna? Det är... får så här. Och sen så har vi då högskola och yrkeshögskola. Och, för att vi ska, och där måste jag också förklara. Liksom, högskola är förberedande för forskning. Det är deras roll.
Sen ska de också ha lite kontakt med näringslivet, sägs det. Och sen så finns det yrkeshögskola som är ett nära samarbete till näringslivet. Det är två olika utbildningsformer. Högskola lär ut både hantverk och teori. Och yrkeshögskola fokuserar på hantverket och processerna runt omkring att göra spel. Här finns det också ett litet problem, tycker jag, högskolorna. Det finns, och nu kommer jag använda spelvetenskap som om det kallas game studies. Så att jag kommer, om det är okej. Okay. Det kanske finns någon som tycker det är fel, men jag kör på det. För jag tycker konstvetenskap, litteraturvetenskap och spelvetenskap borde höjas upp på samma nivå. Så när man läser spelutveckling eller spelutbildningar i, oftast säger jag, i Sverige, så lär man sig lite hantverk och man läser lite teori och så lär man sig lite att forska. Och så säger man till dem att de kommer bli spelutvecklare i framtiden. Det är tufft. Och yrkeshögskolorna, de går inte in på teorin alls och de lär ut hantverket. Och som jag, min uppfattning är det att de blir equipped, berikade med en kunskap att skapa spel. Och förhoppningsvis hitta nya nifflas och så vidare. Och tittar vi då på den här djungeln. I högskolan har vi 17 olika högskoleprogram. Och det här är en siffra tagen utifrån spelutbildarindex som dataspelsbranschen gjorde 2011. Sug på den där karamellen. 17 olika program. Och vem är det som utbildar där? Väldigt ofta många eldsjälar som är jätteintresserade av spel. Och jag, alltså, de är jättebra säkert på det de gör. På yrkesskolorna finns det 6 stycken. Jag har tagit bilder på dem. Du ser dem. Man försöker locka med tjejer. Det är jättebra. Eller gubbar då. Som Uppsala. För vi är ju, men om ni tittar på det. För jag tog från den här rapporten. Så har vi då. Finns en liten graf så där på spelutbildarindex. Så har vi 2011 var det 2414 förstahandssökande till spelutbildningar på högskolorna, inte yrkeshögskolorna, för de var inte inräknade. Och vi såg till då att de såg till att 1476 blev antagna. Då 2011 jobbade ungefär 1500 personer i dataspelsbranschen. Vi utbildar sjukt många människor med hjälp av eldsjälar som inte får det stödet de skulle behöva i historia. Och för precis som Jakob pratade om den här, att för det här är ju en kulturform som speglar vår samtid. Vi behöver ju hjälp för att hitta av människor som hittar dem och som ser det. Och de måste kunna ha referenser. Vi måste hitta de här rapporterna och forskningsmaterialet som görs. Och det är inte så lätt, för man vet liksom inte hur man ska notera. Vad heter det? Fotnoter, inte notera. Men om man har tagit någon referens från något spel och skriver om det i en rapport, så är det vem, när, var och hur planlöst ibland. Fast Digra heter de, va? Nu är jag ute och cyklar. Ja, de har kommit på något hur man ska fastställa hur referenser ska vara skrivna i rapporter. Men vi behöver hjälp här också. Och det är bra att det är på gång. För spelforskning, om man nu går över, det sker. Men var? Och jag har ju mina kontakter i spelforskningsbranschen och de är fantastiska och de försöker hjälpa mig. Men jag vågar inte riktigt uttala mig om vad spelforskning är. För att jag vet inte om det är game studies eller om det är AI eller om det är nätverksprogrammering. Alltså det kan ju vara vad som helst. För att vi jobbar i en extremt tvärdisciplinär kontext. Och att hitta var rapporterna är skrivna eller var de finns. Alltså, jag utmanar er att gå och leta efter de här forskningsrapporterna. Och de är jätteviktiga också. Men det finns inte samlat, som jag vet. När jag som lekman försöker leta reda på dem när vi har något intressant. Det finns säkert, men vi behöver hjälp. Vi behöver det här referensbiblioteket. Och vi behöver också spelvetenskap som ett ämne. Precis som att man pluggar konstvetenskap eller litteraturvetenskap utan att jag behöver lära mig hur man håller i en hammare.
eller programmera. Jag vill lära, jag vill läsa konstvet, jag vill läsa spelvetenskap, jag vill fokusera på det. Och det kan man göra på högre nivå, men inte nu. Kanske man skulle föra in det i, om man pratar om det istället för programmering. Varför kan vi inte föra in det i skolan? Åtminstone i bild, så att institutioner som Konstfack börjar lyssna. För det kanske de gör om alla samtidigt säger någonting. Nu klankar jag på Konstfack, men jag pratar om många andra, Valand eller något annat. Jag, i och med att jag själv har gått Konstfack, kan jag känna mig lite. Jag skulle vilja göra revolution. Jag skulle vilja gå dit och hålla en spelgrafikföreläsning. Men de frågar inte efter det heller. Jag vet inte vem jag ska prata med. Så, lite grann. Så är det någon här från Konstfack ikväll. Så är jag jättesugen. Jag kan få med mig väldigt många intressanta spelutvecklare och grafiker som gör det. För det händer mycket i kontexten spelutbildning och spelforskning i Sverige. Och vem är det då? Kolla vem som styr. För just nu vem som styr. Och så är det ju. Det är ju politik och det är pengar och det är jakten på studenter. För vi får färre och färre studenter och då öppnar man fler och fler gymnasier som säger vi utbildar er i spel. Och då kommer väldigt många som tycker jättekul med spel och jag är duktig på att spela spel. Så jag går den här utbildningen. Men det är inte det det handlar om. Det är näringslivet och det är näringslivets behov och det är framtidens behov och det är eldsjäl. Och det är alla de här människorna som sitter här just nu. Men vi behöver den här samlade kunskapen. För annars kan vi för fasen inte gå tillbaka och se hur vår samtid ser ut nu. Då. I framtiden. För vi har ju en gemensam historia. Och då handlar det väldigt mycket. Det handlar inte bara om lådorna, boxarna eller om spelen på nätet och man laddar ner. Utan det handlar om allting runt omkring. Det handlar om PewDiePie och mina studenters spel. Det är också en sån sak. För jag vill ha ett spelinstitut. Det är min önskan i det här. Jag är klar. Jag rasslade loss. Jag tajmar det här på en halvtimme. Men om det är någon som har några frågor så får ni jättegärna ställa dem. Förutom Orvar, för han har väl alltid frågor. Jag har ju alltid frågor. Ja. Men jag kan börja med en fråga. Ja. Och så kan vi ta någon mer fråga i, ja, från publiken i så fall. Ja. En grej som du var inne och rörde vid här, ja, är ju liksom obalansen i hur mycket folk gillar spel, hur mycket folk spelar spel och kunskapen om hur avancerat egentligen är att göra spel. Är det ett problem att studenter kommer och vill göra lite spel och tror att bara att gilla spel är tillräckligt för att ge sig in i? Inte för mig. Alltså, det tror jag inte. Högskolorna skulle nog kunna tänka mig att ha det problemet för att det är... Alltså avhoppen från högskolorna är ju markant. Man kommer dit och så tror man att... Jag vet inte varför man hoppar av. Det borde vara en studie på det. Det finns en studie på det också. På gymnasierna tror jag att de har ett problem. För att göra spel, för att bli spelutvecklare så kräver man en extrem kunskap. Både i spets och bredd, beroende på vilken typ av spel man gör. Gör man små spel så kanske man en person är producent, game designer, vd, programmerare och lite level designer. Och sen så finns det en grafiker som är två. Men gör man då, är man på ett stort spelföretag, då är det ju 300 personer. Och då är det en person som gör karaktären och det är en person som gör texturen på gräset. Och en person som gör glittret i dropparna som faller ner i vattenfallet. Och det är en person som aldrig får se sitt arbete lagt i spelet för att de gör pipeliner för grafikerna så att det ska gå så smidigare och så effektivt som möjligt. Men... Så ja, det är väl ett litet problem. Men vi har ju en enorm skatt av ungdomar idag. Och jag tycker inte att de är lata. De är bara lite annorlunda. Man måste springa, de måste veta vad det är inne. Vad finns det? What's in it for me? Men de är väldigt duktiga på att jobba demokratiskt. Och de jobbar väldigt mycket i samarbete. Och precis som att göra spel så krävs det en förmåga att samarbeta. Och det har de. Ni, med det tanke på vad vi pratar om här idag, ni producerar ju en hel del spel under paraplyt för utbildningen, alltså ja, elevprojekt. Mm. Vad händer med dem? Och på vilket sätt kan de vara en del av det här?
Ja, arkiveras de, skickas de vidare. Precis, de läggs på servern. Vad händer med dem sen? De läggs på servern och sen så har vi givetvis en tävling, för vi simulerar verklighet, så de tävlar. De gör 8 spel under hela utbildningen och det sista, och i varje, och så är det 4 grupper. Så 2 av spelen per gruppkategori blir vinnarna, och de utser själv vinnarna. Och de lägger vi ut så man kan ladda ner dem gratis. Men jag fick ett samtal idag från vårt danska företag som ger oss musiken, och det, de gillar inte att vi lägger ut det. Så det är ett stort problem. Då blir det direkt en sån konflikt. Det är ett direkt problem, alltså. Ja. Så det måste jag ta tag i när jag kommer ner. Men de ligger. Vi kan ju ladda ner dem på en sticka eller vad som helst. Men de är ju... Redan där har man ju ett behov av kontakt, till exempel mellan då KB och, alla de utbildningar som där det kreeras. Absolut. Spel. Det är till många utbildningar som inte ens sparar sina spel. Alltså det är... Man tänker inte på det på det sättet. För att det är ju en subkultur och har varit en subkultur. Men vi vill ju höja upp det. Mm. Har vi några fler frågor direkt till Ann-Sofie? Så har vi, kan börja med Per här uppe. Per. Hej. Hej. Jag vill ha mer. Jag tänkte på det här som du var inne på kring konstfack och hur kan vi bryta stigmat kring att man tittar på med programmering och så. Och det kanske på ett sätt är ett branschintresse hur vilja spel ska presenteras. Men jag tycker i det här samtalet när vi pratar om bevarande så är det också relevant att lyfta fram varför ska just spel bevaras. Då repeterar jag själva frågan bara, det vill säga, vad tror du om att omdefiniera till interaktiv konst? I spel, det är ju, alltså, varför måste vi stöpa in någonting i former vi redan har? Vi lever ju 2013, vi måste kunna prata om spel som spel och inte behöva liksom omdefiniera det. Utan, och det är samma sak med arbetsförmedlingen. Jag har samma problem med arbetsförmedlingen. De har en databas från 1980 som heter psyk. Ja, men jag vet inte. Oj. Och där ska de hela tiden stöpa in oss i former också. Är vi IT? Är vi konst? Är vi IT? Är vi kultur? Vad är vi? Och det är hela tiden det här snacket. Jag tycker vi bara... låt oss definiera oss själva som de vi faktiskt är i den här kulturformen. Vi behöver inte bli film, vi behöver inte bli konst. Utan det är spel, tror jag. Mm. Sen så tycker jag det är tungt med att vara IT och det är tungt med att vara... Alltså det är inte kultur heller. Jag vill inte ha den stämpeln heller. Det är ju som att ska de skriva om oss i kulturdelen i DN eller ska de skriva oss om i näringslivet? Är vi ekonomi? Kanske. Men det är något nytt, tror jag. Och det är därför det är så viktigt att vi bevarar allt det. För det här är också en del av kontexten runt omkring spel. Bevarandet av det. Det är också då hur man skapar spel och det är vad lådan spel eller om det är innehållet eller användandet av den precis. Som vi har varit uppe i diskussion här innan. Vi tar en till fråga här från Henrik. Henrik, jag skulle vilja ge en jättebra jobb. Jag är lite nyfiken på det där
Ja. Jag ska bara repetera frågan för inspelningen här. Vad skulle ett spelinstitut vara och bestå av? Jag har precis fått den frågan hemifrån. För vi har pratat givetvis om folkbildning. Och det är lite så. Men jag vill ha forskning och jag vill givetvis ha game developers in residence. Jag vill ha Andreas Langes museum. Jag vill att allting ska höjas upp som en hjälp och framåt. Jag vill inte säga DI, för jag är inte så insatt i vad DI gör. Det är väl också, jag vet inte om de ansvarar för att dela ut pengar till spelutvecklare. Jag vill när man frågar spel, vad händer det? Då vill jag att man ska säga på Spelinstitutet. Som en samlande kraft för spelens status. Och som hjälper politiker och makthavare och näringsliv att förstå och höja upp hela samtalet. Som man kan definiera spel som spel faktiskt är. Utan att behöva rida på film eller på konst eller något annat. Vi kan vara den klaschen emellan allting, där allting händer. Att man rör sig mellan näringsliv och akademi och teori och praktik. För det är hela tiden där liksom mellanfåran. Och lite därför tror mellan jag... Mellan användare och bransch också, som man kan säga. För det är ju en sak som återkommer i speldiskussionen. Absolut. Att spelkulturen sammanklumpas med spelbranschen väldigt ofta. Ja. På ett sätt som inte de flesta andra kulturformer görs. Att det är inte så att man alltid ser läsandet som helt sammankopplat med bokförlagen. Utan vi läser ju böcker och böcker är ett verk och vi är läsare. Absolut. Men också att man får, precis som eldsjälarna är jätteviktiga också. Men också att man kanske institutionaliserar det lite grann för att få någon slags styrdokument av något slag. Jag vet inte. Då tar vi och spikar ihop det styrdokumentet över lunchen, tycker jag. Kan vi göra det? Eftersom alla ska gå och äta på Anglais. Ja. Och så ses vi allihopa här för vår fortsatta eftermiddag. Och det är då 14:00 som John Manker ska prata. Så att vi går allihopa upp till Anglais. Tackar Anses jättemycket med en till applåd.